Hej allihopa, god morgon och välkomna till en ny video. Idag hade jag planerat att göra en vlogg, men life happened och jag kommer inte ha orkat göra en vlogg idag. Men jag vill ändå prata av mig och jag vill ändå spela in någonting till er, så att det får bli en liten jobbigt versus bra just nu video igen. Jag gjorde ju en sån för någon vecka sedan och de var väl inte jättepopulära, de fick inte jättemycket visningar, men alltså jag bryr mig inte om visningar för det är ju fortfarande tusentals som kollar på dem. Även om jag har nästan, om jag har typ 26 000 följare så är det bara några tusen som kollar på vissa videos, men jag bryr mig inte för det är fortfarande många människor och de som väl tittar uppskattar det så mycket. Jag gör en sån video nu. Gud, det är måndag idag. Klockan är 9:30 faktiskt. Jag vill ju egentligen gå upp tidigt. Jag vill helst somna när Johan somnar, gå upp när Johan går upp. Och det var planen idag. Och så tänkte jag vlogga. Jag har köpt en ny dator ju. Det har jag också berättat för någon vlogg sen. Jag har haft den i kanske lite mer än en vecka. Kanske 10 dagar. Och den har funkat jättebra. Jag har fixat ett redigeringsprogram. Jag har lärt mig redigeringsprogrammet. Jag har ordnat allting så att jag kan använda datorn till att skriva på. Jag gjorde den till min. Och igår kväll, mitt när jag satt och var som mest kreativ, jag berättar sen, så frös skärmen. Och den blev helt vit och randig och det gick inte att använda datorn. Och den är så fortfarande. Jag blev såklart jättearg och besviken och det hade väl vem som helst blivit. Liksom en ny dator, det suger. Motgångar för mig just nu, det är ett helvete. Jag kan inte ta motgångar. Och jag kom på det, alltså jag kom att tänka på en grej. Att jag först sa det till Johan när datorn dog igår. Och han typ bara, ta det lugnt, det är bara en dator. Och så sa jag så här. Mellan tårarna typ. Alltså varför måste jag ha sån jävla otur med allting? Varför kan jag inte bara få ha det bra? Och när jag sa det så insåg jag att detta var precis så jag sa 2018 när jag också nästan gick in i väggen av stress. Så det här är en återkommande grej att när jag har blivit nästan utmattad eller utmattad så upplever jag att jag har extremt mycket otur. Och jag kommer tänka på det igår kväll liksom. När jag lugnat ner mig från datorn. Att jag tar. Jag upplever att jag är så jäkla otursföljd just nu. Men det är jag säkert inte. Utan skillnaden är bara att jag tar alla motgångar så mycket hårdare. Jag känner liksom att jag vågar knappt köra bil. För jag är rädd att nej men det kommer sluta med att jag kör av vägen. Så mycket otur tycker jag att jag har just nu. Med allting. Det har liksom varit, nej men hela förra helgen när jag hade den här Helsingborgs helgen. Jag skulle ta tåg dit. Tåget var inställt. Sen blev jag fuckad på besiktningen. Och allting var bara sån jävla otur. Och sen nu med datorn. Men så är det säkert inte egentligen, alltså jag har säkert inte, grejen är bara att jag är så känslig och jag tar allting så jäkla hårt. För det är ju bara dator och det är inte hela världen, jag har ett års garanti på den, jag har mailat dem, de kommer svara, det kommer lösa sig. Jag har en månad och 20 dagar kvar innan jag börjar studera på distans, jag behöver, det är inte bråttom att ha en egen dator innan dess. Tills dess så har Johan en dator och han jobbar om dagarna så att jag kan redigera. Och jag kan skriva på hans dator utan problem. Så att det är egentligen ingen fara. Men jag tar det så jävla hårt. Gårkvällen, alltså den blev hemsk. För när min dator kraschade, det var precis när vi skulle gå och lägga oss, klockan var 10. Och när en sån sak händer, även om inte jag kan göra något åt det. Och även om jag vet i huvudet att det är ingen stor grej. Så vet jag att jag kommer inte kunna sova. En motgång triggar mig så mycket. Och det är inte så att jag låg vaken och inte kunde sova. För att jag då tänkte på datorn. Till en början kanske.
Men det är som att när jag väl får en motgång så triggar det mig och jag börjar tänka på och få ångest över andra grejer. Det slutade igår med att det slutade med att jag låg och tänkte på massa annat och mådde skitdåligt över det. Saker jag har funderat på senaste veckan, men som jag inte har gråtit över, eller liksom, jag har bara ryckt lite på axlarna åt det faktiskt. Men nu när jag fick den här motgången så var det som att då skulle jag också smälta andra motgångar, eller motgångar är det inte, det är bara ångest och oro, känslor och sådär. Och en av de grejerna, det är att jag är ganska ledsen över att, ni vet att jag var på mitt jobb och skrev en jättefin hejdålapp och lämnade lite choklad och sådär. Det var ju inget dyrt choklad och det är inte själva gåvan i sig som jag menar nu, utan jag, ja, grejen är bara att jag har inte fått något meddelande från någon av mina kollegor. Jag skrev en väldigt fin lapp och lämnade lite choklad till dem. Och jag skrev även en lapp ner i hallen till föräldrarna. Och jag har inte... Jag förväntade mig att jag på måndag morgon skulle få något meddelande från någon av dem. Alltså, och få typ ett, åh vad fint liksom, eller tack så mycket, eller vi kommer sakna dig också. Någonting förväntade jag mig, men jag har inte hört ett pip. Och det är så här... Alltså, jag förstår, det låter lite som att jag är en liten greedy bitch nu. Och jag menar inte vad det är. Alltså, det är inte så att jag gav de där lade pappret där och de chokladen där för att jag ville ha liksom beröm eller någonting. Utan det här handlar ju bara om att jag menar det jag skrev på den lappen. Att jag kommer sakna de här människorna. Och därför gör det lite ont att jag inte får någonting tillbaka. För jag vet själv med mig att när kollegor har slutat förut, när jag fortfarande jobbade där, då har vi sparat ihop till presenter och vi har liksom gjort en stor grej av att personen slutar. Och sen förstår jag, det är corona nu, jag har ju inte varit där, det går inte liksom. Men fortfarande, de visste att jag skulle komma den helgen och jag tänkte att de... Jag menar, jag förväntade mig att precis som att jag skulle lämna lite grejer där och skriva en lapp, att de skulle ha gjort samma sak. Det var ingenting till mig. Och det gör ont. Och jag vet att jag är överkänslig. Och jag vet att det är bara ett jobb. Jag vet att jag är skitlöjlig. Det är bara ett jobb. Och jag tror att jag romantiserade väldigt mycket nu i efterhand. För att jag mådde väldigt dåligt på det jobbet emellanåt. Faktiskt. Inte på grund av kollegorna och barnen dock. Så att därför kommer jag ändå sakna kollegorna. Liksom. Och det låg jag hade ångest över igår kväll. Blev ledsen över. Låg och grät liksom. Och sen gick det vidare. För att jag insåg en annan grej. Jag har ju sagt i förra jobbigt versus bra-videon att jag är rädd för att jag ska tappa kontakten med min familj. Eller att jag liksom... Nej men, att det helt enkelt kommer att bli så att jag inte är jättenära mina syskonbarn och sådär. Och jag insåg igår kväll att... Sen jag blev sjukskriven, eller jag har insett detta innan också, men jag har inte velat tänka på det. Men nu igår kväll när jag redan låg och liksom ältade grejer, så började jag tänka på detta igen. Och det är att sen jag blev utmattad så har ingen i min familj, förutom mamma, frågat hur jag mår. Och jag har ju ändå varit öppen med min utmattning, jag har lagt ut det på Instagram. Och jag ringde till mamma direkt när det hände, alltså när jag bröt ihop och sådär. Och hon vet jag ju pratar med alla liksom. Men jag har inte, ingen av mina syskon eller deras respektive eller någon har hört av sig och bara, oj, hur är det liksom? Hur hände det här? Jag har inte fått något. Jag blir nästan ledsen nu igen, för att det här är faktiskt riktiga känslor. Och det låg jag och grät som en dåre över igår kväll när jag började tänka på det, för att det gör också ont. Jag känner mig besviken, och när jag insåg att fan, är det verkligen så? Har ingen brytt sig? Och nej, brytt sig har de kanske, men ingen har, det känns inte som att någon har tagit det på allvar. Ja, det låg jag och mådde skit över igår kväll. Ni förstår nu vad jag försöker säga. Jag blev i alla fall ledsen över det då när det hände. Men jag struntade i det.
Men nu som sagt när allting kändes, ja, när jag bröt ihop igår kväll så började jag tänka på allting. Och blev ledsen över allting. Jag är det här klassiska svarta fåret i familjen. Jag är det yngsta barnet som har gått sin egen väg och gått ganska mycket annorlunda vägar än vad mina syskon har gjort. Och jag känner och har alltid känt att ingen tar det jag gör på allvar. Jag blir utmattad. Ingen tar det på allvar. Det händer någonting framgångsrikt. Jag har skrivit en bok. En tidning vill göra en artikel om mig. Ingen tar det på allvar. När jag började med YouTube och den växte. När min YouTube-kanal växte. Det var samma sak då för många år sedan. Att det var ingen som sa, åh vad duktig du är. Eller wow vad häftigt med jag. Utan de drev bara med mig. Wow, det här blev en video som jag kommer nog vara lite rädd för att lägga upp faktiskt. För att det här blev lite ärligare än vad jag trodde. Shit. Ja, nu har jag ju bara pratat om saker som är jobbigt just nu. Men det är mycket som är jobbigt just nu för att jag har knappt sovit någonting i natt. Jag vaknade med huvudvärk och jag känner mig som en zombie. Jag tror inte jag somnade förrän 3 och vi gick och la oss 10, som sagt. Så att det var en hemsk natt där jag låg och hade ångest och vred och vände på mig. Och när jag väl somnade så vaknade jag med hjärtklappning, ni vet hela den biten. Ångest. Ångest. Jag hoppas på en bättre dag idag. Jag ska inte sätta för höga förhoppningar på mig själv idag. Eller för höga krav, menar jag. Jag började googla problemen med den här datorn jag har. Jag provade ju datorn nu igen och det var fortfarande samma problem. Så började jag googla efter vad det kunde vara för fel på den. Sen avbröt jag mig själv och bara, nej, det här är inte mitt ansvar. Jag ska inte googla vad det är för fel på min dator. Jag har köpt den för en vecka sedan. Jag har mejlat affären där jag har 1-årsgaranti. Det får räcka så. Och sen, som sagt, hade jag tänkt vlogga. Nope, det blev inte så. Den här videon blev det. Och sen tänker jag göra en annan grej som jag mår bra av. Och detta är det enda bra jag tänker ta upp i den här videon. Och det är att igår kväll, innan min dator kraschade, så fick jag en ny bokidé. Och när jag väl får en bokidé så bara sprudlar det. Så jag skrev en 3 sidor lång synopsis, kan man säga. En beskrivning om vad boken kommer handla om och en liten kapitelöversikt. Så att jag har skrivit nästan ett kapitel på en ny bok. En ny ungdomsbok. Och jag är så taggad på denna boken för även denna har ett viktigt budskap. Och mycket utgår från min egen erfarenhet. Så att jag är skitglad. Och som tur var så började jag skriva den på Google Drive. På min Google Drive, så att den finns tillgänglig trots att min dator kraschade. Så jag är jätteglad för det, annars hade jag nog mått väldigt mycket sämre idag. Så jag kommer åt den på Johans dator hur lätt som helst, så jag kan fortsätta skriva hela dagen om jag vill. Och det är planen. Så att nu ska jag avsluta denna videon. Stay strong där ute. Och tack så jättemycket för att ni kollar på mig och för att ni stöttar mig. Och jag kan inte beskriva hur mycket jag uppskattar era kommentarer och alla era fina ord och att ni finns där för mig för att, ja, vet ni vad, nu ska jag avsluta videon som sagt, så att vi hörs igen i nästa video. Ha det så bra så länge, hejdå.